Ja men hejsan och god morgon får man väl säga. Nu sitter jag här och det är tidig lördag morgon. Skulle vara dags att göra läxan. Och det är länge som jag gjorde läxa så jag får försöka vara duktig och göra läxan. Här var i alla fall Fredrik Håkansson och jag är ju då sån här totalt rubbad nörd. Det får bli lite presentation här. Eller vad ska jag säga, IT-konsult. Jobbat mycket med utbildning och studiecirkelform och sådana här saker. Och uppgiften var ju här att man skulle sy ihop två filmer, om jag förstod det hela rätt, som vi skulle klippa. Man skulle tydligen få stjärnakanten att göra det med mobilen. Skippa att göra det med mobilen, för min mobil är lite B just för inspelning. Bekvämare att sitta med datorn i knät och göra det, så jag får väl klara mig utan den där stjärnakanten. Det jag tänkte göra här och visa är en liten presentation som handlar om en av mina käpphästar i det här med IT och data. Jag är ju mycket ute på företag och jobbar, och är det någonting som jag liksom ständigt förfasas över så är det hur, ursäkta uttrycket, dåliga folk är på att egentligen kunna använda en dator. Man skriver ett ordbehandlingsprogram, trycker enter efter varenda rad, man vet inte vad all tab är, man vet inte vad Ctrl-C är, man vet inte vad Ctrl-V är. Så jag har en liten käpphäst i det här med IT-datautbildning, och det är att grunden måste ju ändå vara att lära sig att hantera själva verktyget. Och jag har en liten presentation som jag tänkte ta och köra som handlar om just de punkterna jag tycker att man behöver kunna. Det fanns ju en gång något som hette datakörkortet och mycket av det här var ju med där. Lite här, jag förfasas för jag behöver prata skola. Jag har ett par barn som går i skola. De har fått ut datorer och det. Och sanningen är att man har inte lagt 5 minuter på att lära dem att hantera datorn. Utan användningssättet liknar det som man har sett ut på många företag. Här har du ekonomiprogrammet. Det här behöver du kunna. Så här gör du det här. Men då blir man ju aldrig en duktig datoranvändare på det viset. Och jag tror inte det är riktigt sant att ungarna kan det här och lär sig det själva. I alla fall inte på vad jag har sett från mina ungars skolkamrater. Så nu ska vi klippa ihop det här och så ska vi köra presentation. Hejsan, då var det dags för den lilla presentationsdelen av läxan här. Jag har valt att köra en presentation om någonting som ligger mig väldigt varmt om hjärtat och någonting jag har tjatat om massor med gånger. Att kunna använda IT, eller kanske att kunna använda datorn eller mobilen eller plattan eller egentligen lite vad som helst. Idag skulle jag kunna säga att det här är vad jag tycker en nödvändig baskunskap. Det är väl nästan lika nödvändigt som att kunna läsa, skriva, ringa i telefonen. Ja, oavsett vad vi sysslar med, vad vi håller på med, så kommer vi ständigt i kontakt med datorn och måste jobba med den. Nu ni som tittar på det här och med i gruppen tillhör säkert gruppen som är fullfjädrade, duktiga dataanvändare. Men i mitt jobb förfasas jag jämt och ständigt över hur många det är som sitter med en dator och egentligen knappt har en susning om hur man använder den på ett bra och smidigt sätt. I min bransch har vi ett lite fult uttryck. Ett uttryck som vi säger BDU, Brain Dead User. Och jag tycker att man skulle jobba för att få väck de här brain dead users. Lite ligger väl också ett motstånd mot att använda datorn. För när man känner sig obekväm, känner sig osäker hur man ska jobba med den, spelar ingen roll hur bra och nyttiga tjänster vi lägger in. Känner jag mig inte säker med verktyget så kommer jag inte att kunna tycka om att jobba med det. Och vad handlar det här om då? Jo, jag tycker det handlar om ett antal baskunskaper. Jag kommer att gå in lite mer på vad de här punkterna egentligen handlar om. Idag handlar det ju till största del egentligen om webben. Det spelar nästan ingen roll vad vi jobbar med idag, så sker det på webben eller på internet. När jag började hålla på med det här, då var det ju mer att man jobbade lokalt i sin dator, men jag tror att det är på väg bort. En viktig bit i det hela tycker jag är IT-säkerhet. Alla som jobbar med dator måste ha lite kunskap och kunskap om
det här med säkerhet. Sen idag handlar det ju faktiskt väldigt mycket om sociala medier också. Jag tänkte ta och börja med lite, vad tycker jag är baskunskaper? Ja, givetvis är det att kunna hantera tangentbordet. Så tangentbordsträning är givetvis en baskunskap. Många av oss fick ju det med maskinskrivning. Men många har svårt för det här med kombinationstryckningar, kontroll, alt, tab, hit och dit. Inte dumt att lära sig de här baskommandorna, snabbkommandorna som finns. Underlättar ju enormt mycket som ni vet när man jobbar med det. Filhantering. Ja, även om vi jobbar i molnet så vi sysslar med filhantering. Också en sån här nyttig baskunskap. Ordbehandling. Ja, ordbehandling är väl egentligen lite basen till vad vi sysslar med sen. Men om vi sysslar med bloggar, sociala media, alltihop. Det nästan bygger på grunderna i ordbehandling. Till och med om vi ska börja programmera så är det ordbehandling som nästan är baskunskap. Jag tycker faktiskt att man nästan kan lägga in och kunna hantera ett kalkylprogram. Förstå lite hur ett kalkylprogram fungerar i de här baskunskaperna. För det är ju ett så väldigt nyttigt verktyg. Givetvis att förstå och kunna hantera webben eller internet. Det är också en nyttig baskunskap. E-post. Ja, förstå hur man jobbar med e-post på ett bra sätt. Tycker jag också är en baskunskap. Filhantering då? Vad måste man kunna när det gäller filhantering? Ja, det är inte dumt att ha lite förståelse för vad är egentligen olika lagringsenheter? C, D, E, F, USB-minnen, molntjänster. Förstå lite grann om hur saker och ting lagras och framförallt hur man på ett effektivt sätt organiserar sin lagring så att man hittar sina prylar. Filnamn. Ja, egentligen självklarhet, men för många är det inte det. Jag ser folk som har halva datorn full med dokument 1, dokument 2, dokument 3. Lite, hur bör man tänka när man skapar sina filer? Mappar, eller om man jobbar med molntjänster som G-Drive, samlingar som man har valt att kalla det där. Förstå lite, hur fungerar det med mappar? Hur jobbar man på ett bra sätt med sina mappar? Ja, det är ju inte dumt att ha förståelse för vad betyder att kopiera en fil. Hur gör man när man kopierar en fil? Flytta. Hur gör jag för att flytta en fil från en mapp till en annan? Och ibland kan det ju faktiskt vara rätt bra att kunna radera och kanske kunna förstå vad som faktiskt händer när man raderar filen. Nu speedar jag på här, för det här är ju egentligen bara en läxa, så i vanliga fall så är det här betydligt längre. Men ordbehandling. Vad behöver man kunna i ordbehandling tycker jag då? Ja, en sak tycker jag är att man lär sig begreppen. Att det heter ordbehandling, kalkyl, presentationsprogram. Att det heter inte skriva i Word. Det heter skriva i ordbehandling. Sidformatering. Ja, men det är ju grunden när man ska börja skriva ett dokument. Ha en aning om hur sätter jag upp min sida så att jag får rätt format. Stående, liggande, A4, marginaler. Förstå vad är stycken. Det här med att trycka enter i ett styckeslut. Hur många vet egentligen att en entertryckning i ett ordbehandlingsprogram betyder skapa nytt stycke? Tabulatorinställningar. Jag ser dagligen hur folk försöker skapa någon form av uppställning genom att slå ut 50-11 mellanslag mellan sina ord för att försöka skapa en kolumnliknande uppställning. Så hur man jobbar med tabellatorer tycker jag är baskunskap. Tabeller. Hur man infogar tabeller. Hur man jobbar med tabeller i ett dokument. Givetvis hur man lägger in olika typer av objekt som bilder med mera. Redigering. Ja, hur man snabbt förflyttar sig lite hit och dit i dokumentet. Hur man
Kan trycka kontroll höger vänster pil för att hoppa ord, hur man raderar ett helt ord, hur man flyttar ord, hur man flyttar stycken, kopiera, klistra, klippa. Finns mycket på redigering också. Internet. Ja, vad behöver man kunna där tycker jag då? Det är ju faktiskt inte dumt att ha lite kunskap om vad är det här med domänen. Kanske lite grann om hur det fungerar. Vad är ett domännamn egentligen? Massor av folk som inte känner till det här. Sökmotorer. Ja, vad finns det på sökmotorer? Hur söker man med olika sökmotorer? Idag är det ju Google som gäller, men lite grann, hur gör man en bra sökning? Det är väl också en ganska nödvändig baskunskap i dagsläget. Webbläsare. Ja, lära sig veta vad är webbläsaren. Massor med folk som inte har en webbläsare. Man använder det men man vet inte vad det är. Och då kan det vara nyttigt att lära sig att det finns lite olika webbläsare och kanske titta lite på vad är fördelar och nackdelar med några olika läsare. Och givetvis när man jobbar med internet, källkritik. Jag har en svärfar som tror att allt han hittar på internet är sant. Han tror det är ett stort, gigantiskt faktagranskat uppslagsverk. Men så är det ju inte riktigt och det är ju en viktig bit. E-post jobbar vi ju massor med. Så det är inte dumt att lära sig lite grann kring e-post också. Hur skriver man egentligen e-post på ett bra och smidigt sätt? Det finns ju faktiskt lite saker att tänka på där. Hur gör jag för att skicka med en bilaga? Hur gör jag för att besvara ett mejl? Hur gör jag för att vidarebefordra ett mejl? Hur skapar jag ett gruppmejl? Hur arkiverar jag och hanterar mina mejl som har kommit in? Hur ofta ser man inte en inkorg innehållande 900 mejl, en blandning av lästa och olästa, fullständigt oöversiktligt. Här finns väl också lite grann som man kan säga en lite baskunskap för att på ett bra sätt kunna jobba med sin dator. Mailklienter. Ja, det är väl faktiskt inte dumt att läsa lite att det finns en hel del olika sätt att hantera sina mejl. Antingen kör man en webbaserad klient typ Gmail eller kör man Thunderbird eller kör man Outlook. Ja, även här tycker jag att det finns saker som är värt att sprida lite kunskap om. IT-säkerhet. Ja, det här är ju ett väldigt viktigt område egentligen. Grunden som massor med folk aldrig gör, slarvar med säkerhetskopiering, pratar kring. Varför är det så viktigt att säkerhetskopiera sin information? Få lite kunskap om malware, skadlig kod eller virus som man ofta säger. Hur sprids den? Vad är det egentligen? Och vad kan man göra för att undvika den? Identitetsstölder. Hur skyddar man sig från att få sin identitet stulen på nätet? Det är faktiskt också en ganska nyttig kunskap. Lösenord. Vad ska man tänka på när man skapar sina lösenord? Vad finns det för regler kring det här med lösenord? Ska man ta kattens namn eller inte? Ja, också ett område som jag tycker är en nyttig baskunskap. Sociala medier. Här tänkte jag sluta det här eftersom det här var ju bara en läxa. Det var ju inte hela presentationen. Men vi får väl hoppas att magistern ger mig godkänt på det här lilla försöket. Faktiskt första inspelningen jag gör med Screencast-O-Matic. Smidig, det var smidig, enkel, bra. Jag brukar använda lite andra program för det här, men funkar ju helt suveränt. Ja, tack för mig.